Snövit var den första Disney-filmen om prinsessor. Den filmen släpptes 1937 och blev en stor hit. Snövit lever tillsammans med sin elaka styvmor som även är drottning och har en magisk spegel som berättar vem som är vackrast i landet. När Snövit blir vuxen börjar hon bli den vackraste i hela landet, vilket styvmor inte klarar av. Så hon ber en jägare att döda henne, men han klarar inte av att döda henne, utan säger istället att hon ska springa ut i skogen och aldrig mer komma tillbaka. Där hittar hon de sju dvärgarna, som hon kommer börja leva med. När drottningen får reda på att Snövit fortfarande lever, förvandlar hon sig till en gammal gumma och tar sig till Snövit med några förgiftade äpplen som hon äter. Hon hamnar i en djup sömn och kan bara vakna om hon får en kyss från en prins, vilket hon får. Och prinsen och Snövit lever lyckligt i alla sina dagar. Men originalberättelsen skrevs 1812 och publicerades först i Tyskland. Disney-filmen är ganska lik originalet, bortsett från att prinsen inte kysser henne. Han bär henne istället i glaskistan och ska ta ut henne ur skogen, men snubblar så Snövit faller till marken, så att äpplet flyger ut ur hennes hals och hon vaknar. De anordnar ett bröllop och bjuder in alla kungar och drottningar i landet. Styvmorn accepterar inbjudan och kommer till bröllopet, omedveten om att det är hennes styvdotters bröllop. När hon anländer blir hon tvingad att bära glödheta skor och måste dansa i dem tills hon dör. Detta var straffet för att hon försökte döda Snövit. Thank you.